Har du? Han hjälper på dig för att skriva. Ja. På andra plats. Och vi ska söka upp en kris i Sverige nummer 464. Jag kan knappt kolla längre. Jag ser inte dem. Linus Bäckström är just nu förbi som tre. Vad tar vi? Fidel. Vem vann? Att Björn Olsson är tvåa i mål ser det ut som i min grafik här. Ja, då vet vi vad han tog i ögon där, precis. Janne Grönberg, välkommen till målet! Vinner snowboardherrar före Cody Brewer. Då ska jag be upp till mål för lite intervju. Vi kör vidare med lite fun musik. Vad fan är jobbigt det har gjort alltså?